Där kom min vän här, ska vi säga. Hej på dig. Där kommer du. Du är ute och gå. Ja, jag är ute och gå. Jag har träffat en kvinna idag och pratat lite och fikat. Vad sa du? Vad gjort sa du? Jag har träffat en kvinna. En kvinna? Som heter Elin, som jag har fikat med lite. Jaha, ska det allvar det här du är? Ja, det var trevligt. Hon är upptagen redan då, men det kan vara en vän. Ja, bara en vän. Tänker du som kör traktor här? Han nej, kommer vi. Vem kommer här emot dig? Är det han där? Känner han? Stor-Jan själv där. Vem är som kör? Stor-Jan. Heter han det? Ja, Stor-Jan kör. Stor-Jan? Du känner ja. Honom? Vad gör han där? Ska snön han och så vet du? Nej, vi ska. Äter han snö han där? Ja, han äter. Är din snö? Nej, det är ska du, har du gjort snögubbe förresten? Snögubbe? Nej, jag har inte gjort det. Ja, men det kan du göra ikväll vet du. Ja, det kan jag göra. Med ljus i. Ja, visst. Visst fan så kommer jag filma. Var bor du egentligen? Jag bor på Prästängen. Jag var där med det. Han stod snögubbe där. Ja. Hur högt ska den snögubbe vara tror du? 5 meter? Ja, 10 meter. Nej, hur får du det till då? Ja, det får lassa upp olika lager. Ja, men hjullastare sträcker väl skopa 10 meter över 10 meter tänker jag. Ja, jag är säker på det. Ja. Inte hjullastaren, det är din hjullastare. Nej. Din. Det är Volvos. Volvos? Ja. Ja, det är kanske rätt. Jag tänkte du har egen hjullastare. Ja, det skulle man ha en. Vad jobbar du med eller som du inte har hjullastare? Nej, på 4H och jobbar med hjul. Ja, vad är det nu Johan? Du som hade 5 kronor i timmen, var det inte det? Ja, det är det. Har du fått ökningen eller? Nej, det är samma. Efter jul också? Ja. 5 kronor i timmen? Ja. Vad gör du med djuren egentligen? Äter du ju? Nej. Nej, ja, vi sköter om dem och ger dem mat och grejer. Har de djur? Då kommer emot han här. Sen ja. Kommer äta oss. Ja, han kommer att ta oss då. Ha? Så här? Så du ska ha det här filmen. Han kommer, sen kommer han. Det har blivit skumt det. Har vi skumt? Har vi jävligt skumt? Ja. Men är ingen som äter upp det djuren väl? Nej. Har du hela år alltså? Ja, det har hela år då. Det är ju nästan varm, eller hunddagis har du. Vad sa du? Hunddagis? Hunddagis. Hundra för att vara där och... Ja men de fårna som är där, vad gör man det? Ja de har stallar de bor i på vintern. Vad gör... Strö och grejer. Vad gör du på sommaren med fårna och sådana? Ja de har ute i hagen. Det är så mycket jävla så? Nej. Hur länge har du fått ta det i livet av de? Ja jag vet inte riktigt, det kan jag inte riktigt men... Nej. Ja för det är inte synd att stå med henne. Ska vi se. Nu kommer han efter han där. Ska vi se, nu är det spännande, Nu kommer han. Törs du stå här? Törs du stå här då? Du står här, ska vi se om vi står. Kommer han efter han, kommer han. Nå kör han på sen, kom han. Så är det. Oj, nu är du inte nervös. Är du inte nervös där? Ja, är du inte nervös? Ja, bara han kommer. Sen kommer han. Ja, kommer han. Fy fan, han stärker den. Får den traktorn efter dig, då kommer han. Ja. Så är det. Han tar oss bägge två i skopan där. Ja, det gör han. Tror du det? Han ser snäll ut, han ser snäll ut. Ja, han ser snäll ut. Ja, fan, kommer. Så han kör fast i sten, så den står fast där. Är det sten där då? Ja. Det var skumt. Nu sätter han fast, ska du säga. Nu blir han förbannad. Kom han. Och sen, nu blir han sint. Nu kör han på. Nu kommer han. Nu kommer han riktigt. Det kan sten med sig. Var det en sten där, tror du? Ja, sten var det. Har du lagt sten där, du? Nej, det är nog någon. Du känner han som kör snöskopare? Ja. Ja, det känner han som kommer där, kanske? Nej, jag känner han. Han kommer inte förbi, han där. Nej, han kommer inte förbi. Men det är trångt. Det är trångt om man ska ha lite. Alla ska förbi. Alla förbi på en gång, du? Ja. Vart är du på väg hen upp Prästängen sa du? Ja, jag är på väg till Palviken. Palviken? Palviken ja. Vad ska jag göra den här? Jag ska panta den här flasken. Har du flaskor med dig? Ja, jag har sån här. Har du flaskor med dig? Jag har sån här. Flaska? Julmustburk. Du har det i burk. Ryggsäcken alltså? Ja. Ja, ryggsäcken. Du är smart du. Ja. Men där får du fin... gott nytt om vi sticker sig med. Ja, just det. God jul i alla fall. God jul. Vad gör du jul förresten? Jag ska fira jul på Prästängen. Vad gör man där på Prästängen? Ja, äter julmat och öppet paket. Jaha, paket. Vem kommer? Är det tomte där borta? Ja, det kommer en tomte. Jag har hyrt in en tomte. Hyrt in en tomte? Ja. Vad kostar hyra en sån tomte? Ja, så kan ni hyra samma tomte? 300 tror jag. Då kommer han emot sig såhär. Då kommer han på trottoaren nu då. Så det. Nu har det kört. Nu är det kört. Ska vi se vad jag gör nu då? Ja, då. På trottoaren. Nu har jag skumt så det. Aha, så nu kommer han. Nej, nu jävlar, nu börjar jag bli rädd. Så nu kommer han, ser du? Nu börjar jag bli rädd så då. Nu är du rädd, man är nervös. Va, nu är du nervös. Ja. Så lite tid ska vi se om han kommer. Ja. Tar du chansen, han kommer nästa gång. Ja. Han tar en skuffa till den. Ja, ja. Nej, vi sticker vi. Det här går inte. Ja, vi sticker. Det är farligt. Det är farligt här. Ja. Ha det bra där. Ha det bra, hej. Hej på dig, grabben.